Har ni valt ämne för era debattartiklar? Alltså, känns äckliga toaletter för basic? Hallå? Nej, men det är väl jättebra. Nadia? Ja, så det kanske inte är jätteunikt. Mm. Vad fan är med dig? Va? Varför är du så sur? Vad tror du? Det är hon, eller hur? Ja. Men är det för det där i morse? Men seriöst, bara för att en människa glor lite betyder inte att hela skolan gör det. Det är inte bara en, och de glor inte bara. Det är jättekonstigt, alltså. Mm. Nej, men typ för att jag... Skit i dem. Men alltså, jag pallar inte att det ska spridas något rykte om att jag är en slampa. Du överdriver. Nej, det gör jag inte. Hej, checka den horan där borta. Ursäkta? Vill du något? Hallå, har du något problem? Alla vet väl att du ligger runt. Varför skulle jag göra det? Det är ju sånt. Vad fan menar du med det? Men Nadia... Jag överdrev, eller? Men helt ärligt, det kanske inte är konstigt. Vad fan menar du med det? Ja, men hur många höll du på med? Men vadå, jag får väl strula med hur många jag vill. Ja, jag säger bara att det inte är så konstigt.